Vilket lag tillhör jag med? Lagen är på bowling. Baltar har krossat vallonen. 17-3. Så går det att stänga det här bort. Plats. Bison. Plats. Okej. När vi åkte hit så var det gång i Havsar. Så fast vi är i en dag. Vi hade inte sett att vi var på gång i talen, men... ni var en skallig och vi önskar er lycka till. Det finns för att det är för Balsam. Bra, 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 bra! Jaha, vi börjar med att tacka sponsorerna. Finlux och PAS Blåkort. Publiken, det kommer ner många till slut. Kontrollag som är kommit hem. Och vallonen för matchen. Det är alltid roligt att möta er. Jag antar att det finns dem med. Nej, okej. Någon gång ska vi se. Ja. Vi ses då. Ja. Och sen ska ni också lycka till. Nästa serieskola. Tacka ballonen. Hipp, hipp. Bra, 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 bra! Tack, hallå, gamlingar. Gamlingar. Jag fattar inte hur laget har fattat någonting. Det går ju inte att ändra på det. Vad säger ni då? Det är många som är så där. Ja, vad ska man säga? Bra spelat överlag. Vi är jämna, fina, alla är skit. Det är en bra vintervila vi tar. Team Ballard! Roger Wall. Ja, Roger Sjöholm. Ja. Ni går till julvila med ytterligare en stor vinst här. Vad säger du om matchen 17-3? Det är ju hemma ska vi liksom. Det är klart att det blir stora siffror. Det rinner iväg, men det... Vi jobbar stenhårt på våran fokusering, så att säga. Att vi är hela tiden uppe med huvudena och tänker hela tiden. Och det är lätt att det slappnar av. Det blir 5-0 i första här, så att säga. Det är lätt att slappna man av i tänket här, så att säga. Så kan det bli lite slarvslag och det kan snart rinna iväg i serierna. Rätt så snart. Vi är jättenöjda med hösten. Vi har tappat 3 poäng, tror jag, en oavgjord borta. Och sen har vi torskat någon borta med. Men resten har vi vunnit. Och liksom som vi spelar nu, så det ser jättebra ut. Och det är nog inte så jättemånga lag som vill möta oss i ett kval. Ni är nästan bättre lag nu än vi hade i fjol när vi spelade Allsvenskan. Vi har ett bättre lag nu, helt klart. Vi har ju fått in Micke Wik och Sebbe Gustafsson och Mattias Hermansson som kanonkillar och flyter in i gänget. Och Micke och Sebbe är jätteduktiga. De tränar oss på ett helt annat sätt då, med tänket och det här. Det är ju en vetenskap att kunna läsa banor och kunna hantera klot och såna här grejer. Och de är jätteduktiga på att vi får ta mycket hjälp av dem. Så det är mycket bra. Ja, bra. Tack så mycket.